Hej och hjärtligt välkomna till Teknikveckan. Som ni som såg förra videon vet så är jag här på CES-mässan i Las Vegas och kolla in läget. Och just nu befinner jag mig i ett rum där de visar upp Best in Show, det vill säga produkter som juryn, vem det nu är, gillar extra mycket och visar upp lite historiskt sådant också. Slogan här är It's Tech Edition for Real Life, och det finns väl en viss ironi i det med tanke på att CES-mässan mer än någonting annat handlar om att visa upp produkter som egentligen inte finns på marknaden, utan prototyper, koncepter, visioner. Och för att ta ett exempel så kan vi använda Dell, som var det bolaget som så gentilt bjöd in mig till den här mässan för att de skulle visa upp sina produkter. Och det som vi såg var bland annat en ny XPS, 13-tummaren, den ultratunna, numera med väldigt, väldigt tunna kanter på skärmen också. Men framförallt var man väldigt stolta över en handhållen spelenhet som kanske har lånat mycket inspiration från Nintendo Switch, men på PC-sidan. Och även böjbara datorer och plattor som kör Windows. Om vi börjar med Concept UFO så kändes den som en komplett produkt. Och känslan på golvet var att den här nog kom att bli verklighet. Med sin 8-tums skärm och ett grepp som är betydligt mer ergonomisk än Nintendo Switch kunde vi inte låta bli att tycka att det var lite synd att den har inte fått något pris- och release-datum ännu. Kontrollerna kan likt Switchen igen då tas loss och sättas ihop till en egen kontroll medan huvudenheten dockas till en skärm. Däremot så slutar likheterna där, för skärmen kan i sin tur vara aktiv samtidigt som den har en extern skärm inkopplad, vilket kan ju skapa intressanta spelmekanismer. En av anledningarna att den presenteras som ett koncept kan vara faktum att den för närvarande inte klarar mycket mer än 1-2 timmars batteritid, och målet sägs vara minst 3. I grunden körde den Windows 10 medan användargränssnittet förlitade sig på Steam. Spelen lirade med en upplösning på 720p. CES i år blev lite av ett startskott för böjbara datorer och plattor där flera tillverkare visade upp enheter, vissa mer klara än andra. Dels variant med böjbar platta kallades Ori, och likt de böjbara mobiltelefonerna är det plastskärmar som gäller. Men här har man i alla fall lyckats dölja väcket rätt bra i utfällt läge. Bortsett från det naturliga skyddet det ger att vika ihop plattan så var det dock inte helt uppenbart vilka fördelar produkten egentligen ger. Slutligen visar man upp Concept Duet som var som en dator där tangentbordet ersatts av en hel skärm. Om bara en av dessa tre produkter kommer till marknaden bör Duett vara den som har mest chans. På grund av dålig kuhygien från vissa av kollegorna så kom jag inte åt att filma den under tiden jag var hos Dell. Och med det så tackar jag för mig i den här videon. Det kommer komma fler videos här från CES-mässan. Så glöm inte att prenumerera, ge gärna en tumme upp och häng med oss på bubblan.teknikveckan.com. Ha det, hej!